Jag har fått information hur de beter sig och den kapacitet de kan hjälpa till. Det är ett fantastiskt system där man kopplar ihop de resurser som finns i samhället som kan vara hjälpa. Passerar ju, det var 3 miljoner samtal per år här, så att de tar hand om väldigt mycket folk som är i nöd och behöver hjälp av olika kategorier. Så att det är ett fantastiskt arbete de gör.